Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Purple TV med mig, Kristoffer. Här sitter jag med Thomas Deleva. Hej Thomas. Hej, kul att se dig igen. Detsamma. Thomas, jag har tänkt på en sak. Om vi säger så här, att din sång var som en mås som flyger omkring i universum. Vilken planet skulle du landa på, tror du? Jag förstår inte vad du menar. Du får konkretisera dig. Okej. Okay. Vi säger så här. Hur ser du din medverkan i Melodifestivalen? Ur en kosmisk synvinkel, självklart. Varför har du så här flummiga frågor för? Vad menar du egentligen? Jo, jag menar så här att om du känner du med är du ensam? Är du en ensam satellit eller är du mer som ett kluster av planeter som flyger runt? Nej, jag är här med dig. Men då får jag kom ner på jorden. Okej. Okay. Du vågar. Det är inte farligt. Okej. Okay. Kommer du börja growla nu i din... Jag tror inte jag kommer börja growla i år, men jag kommer att göra lite kosmiska läten. Hur låter det då? Nej, det kan jag inte avslöja, för då blir jag diskad. Ja. Thomas, tack så hemskt mycket att du kom hit. Tack. Lycka till. Ja, detsamma. Break a leg själv, tack.